Okej, okay. 1158a. A. Beräkna omkretsen av en rektangel rektangelformad matta med längden 4 meter och bredden 2,5. Och ibland när man pratar om figurerna, geometriska figurer, så det är jättebra att rita den. Det passar inte riktigt till den här. Och så har vi längden och bredden. 4 där och 2,5 där. Så. Och då har vi omkretsen är lika med 2 gånger såna. Så 5 plus 4 plus 4, och det är 8. Så har vi 13 meter omkretsen. Det här är A. Tar vi B. Tar vi B. Ser en skriv en formel för en omkrets i meter av en rektangel. Rektangelformad matta med längden x meter och bredden 2,5. Och det blev det här x nu då. Så man tittar på den här igen. Rektangel. X. Och det är fortfarande 2,5 där. Omkretsen. Det är två stycken fortfarande där. Så 5 meter. Plus den här gången inte 8. Det är två stycken x. Alltså den här också x. Så x plus x är 2x. C. Ska vi se om det funkar också med C. Ja, det funkar. Beräkna arean av en rektangelformad matta med längden 4 och bredden 2,5. Alltså arean på den här som vi har där, A. Arean på den. Okej, okay. Arean är lika med basen gånger höjden eller längden gånger bredden. Så har vi 4 multiplicerat med 2,5. Så har vi 10 kvadratmeter. Det area vi pratar om, så det måste vara kvadrat. Det. Titta om det funkar också med det. Skriv en formel för arean A kvadrat meter av en rektangelformad matta med längden x meter och bredden 2,5 meter. Ursäkta min uttal. Ibland funkar inte. Så arean är lika med den här som vi pratar om nu. Så basen gånger höjden fortfarande. X multiplicerar med 2,5. Men jag vill inte skriva på det här sättet. Jag vill skriva på det här sättet. X istället. Det är snyggare. E. Ja. Jag vill inte ha svarta tillsammans. Där röd. E. Ja. Skriv en formel för omkretsen i av en rektangelformad matta med bredden x och längden x plus 3. Tar vi på den. Här är x plus 3. Och där är x. Skulle jag skriva omkretsen på den. Så omkretsen. Om vi räknar alla x nu då. Det finns också x där. Finns också x där. Finns också x plus 3 här. Så om vi har 1, 2, 3, 4. Så har vi 4x. Istället att ni skriver allting. Och sen vi har 3. Plus 3 där. Så har vi plus 6. Vill ni skriva på annat sätt, alltså x plus x plus x plus 3 plus x plus 3, det är också okej. Men om ni har ritat den här så ni ser ni direkt. F skriver jag här nere. Skriv en formel för arean A. Kvadratmeter av en rektangelformad matta med längden x och bredden x plus 3. Så arean,
Basen x plus 3. Och längden x. Men som ni ser, det finns parentes. Och för att förenkla den så multiplicerar man den som är utanför parentes. Alltså x multiplicerar med x. Det är x upphöjt till 2. Och man måste multiplicera även med den nästa termen. Så det måste vara x multiplicerar med 3 är 3x. Den här sista uppgiften kanske det är svårt för några att förstå. Men algebraiska uttryck så vi har gått igenom lite om den här. Så titta gärna tillbaka om ni kommer inte ihåg hur man gör.